Anna Wieslander har under många år bevakat och varit en stark röst inom frågor som berör NATO, säkerhetsläget i Östersjön och transatlantiska länken. Hon är Nordeuropachef för den amerikanska tankesmedjan Atlantic Council och generalsekreterare för Allmänna Försvarsföreningen. Hon är försvars och säkerhetsexperten som kommenterar världsläget i media och har inte minst nu under Putins invasion av Ukraina varit en viktig pedagogisk röst för att både beskriva och förklara säkerhetsläget. Det blir ett samtal om fred och säkerhet, svensk försvarsförmåga och vikten av internationellt samarbete, men också om demokratins framtid. För hur ser egentligen den ut? Ja, hej och varmt välkomna till intervjuprogrammet Annie Möter. Det är ju ett program där jag bjuder in intressanta gäster och får möjligheten att prata med dem om deras jättefrågor och deras drivkraft till förändring, helt enkelt. Och, eh, dagens gäst är en person som du säkert har hört och sett i nyhetssändningarna under den senaste tiden. Hon är säkerhetsexpert, en väl anlitad både talare och moderator här hemma i Sverige men också internationellt, med tydligt fokus på just samarbete, öppenhet och demokrati. Och just nu så är det ju en väldigt svår tid med försvar, med säkerhet och frihet i fokus. Och jag tänkte passa på att ta tillfället i akt att djupdyka i de här frågeställningarna tillsammans med henne. Dagens gäst, är Anna Wislander som gästar mig idag och jag ser verkligen fram emot vårt samtal. Varmt välkommen Anna! Tack så mycket! Du är ju Nord chef på tankesmedjan Atlantic Council, men du är också generalsekreterare för Svenska försvarsföreningen. Mm. Kan inte du berätta, inte minst om Atlantic Council och vad ditt arbete går ut på där? Mm. Vi brukar förklara oss, eller säga att vi är policyentreprenörer, och jag gillar det ordet. Lite mm. Härligt. Ja. <laughs> vi har sedan 1961, och vi grundades, till en amerikansk tankesmedja, jobbat utifrån idén att eh, världen blir bättre och vi hittar bättre lösningar om USA och Europa samarbetar. Det är liksom ansatsen i det vi gör, men vår utblick är egentligen global och, och bred och täcker allt från säkerhet och försvar till handel ekonomi och, och Ja, hälsa, sjukvård, pandemi, mm. eh, energi. Mm. Eh, och, eh, vi jobbar utifrån kunskap, eh, att vi har expertis, kunskap, men sen inte bara förklara problemen, utan också bidra till lösningar på problemen och föreslå det till beslutsfattare, som du, andra, men också kanske företagsledare och andra som liksom är med och, och kan påverka skeenden i världen. Mm. Och Det gör vi genom att publicera rapporter, artiklar som du nämnde här inledningsvis. Jag talar mycket på konferenser, mycket ute i Europa. Eh, kommenterar i media, ordnar själv seminarier, mm. konferenser och andra sammanhang där man kan ha den här typen av, av samtal, introducera nya idéer, koncept, diskutera vad är det som problemen också, hur kan vi komma vidare? Mm. Ja, men just det internationellt samarbete, säkerhet och försvar, det är ju tunga och väldigt viktiga ämnen. Hur började din resa in i detta? Hur började intresset kring de här frågorna? Ja, jag var nog en vanlig tonårstjej, ja. växte upp i Växjö i Småland. Härligt med en ja. till. <laughs> Men jag var sugen på liksom, att se världen, sökte ett stipendium och kom in på en internationell fredsskola. Det heter United World Colleges. Mm -hmm. och detta var ju ett antal år sedan, det var under kalla kriget, så mm -hmm. världen var uppdelad då i öst och väst. Men till den här skolan kom ungdomar från hela världen. Mm -hmm. och där tror jag egentligen det här med att vad är krig, vad är fred, liksom, mm -hmm. vad vi på hur kan vi samarbeta för att komma vidare kring detta? Det föddes hos mig. Där eller kanske fanns, men utvecklades mycket där. Och jag har varit alltid, det som fascinerar mig är på något sätt att um, jag vill hitta lösningar. Och jag tror inte att lösningen är så enkel som att vi tar bort alla vapen och då blir det fred. Va? Utan, nej, vapen finns, teknologin finns, det är hemskt, men det finns där vi ser hur det används. Vi ser att människan kan vara både god men också... God, men också ond, mm. eh, som vi ser i rapporteringen. Utifrån det, hur får vi fram fredliga lösningar? Och för mig så handlar det om staten mycket. Så att mm. säga. Eh, Därför att Det är staten som har ansvaret i världen för ett land, mm. ett territorium, dess gränser, befolkningen och också institutionerna, det du var inne på. Demokratiska institutionerna, att riksdagen fungerar, att vi mm. har vår demokrati. Det är liksom det ansvar. Om, om staten inte ser till att hålla det, det finns ingen annan som har det yttersta ansvaret, Nej. då kollapsar samhället Nej. och ytterst så hotar hela statens existens. Som Nej. vi ser Ukraina nu, slåss ju för sin existens. Och, och det driver mig, mig väldigt mycket. det ligger liksom det som jag tycker är riktigt utmanande och spännande. Ja, för att människor som äh, brinner och driver fram förändring har ju oftast ett sånt där så kallat ”why”. Äh, mm. Så att Det var liksom min känsla, vad är ditt ”why”? Men det är liksom att se förändring, att stoppa destruktiva utvecklingar och ja. se positiva förändringar. Jag ser mig ju som en fredsduva på det sättet, men mm. jag jobbar kanske med ansatsen som är realistiska, så att säga. Jag rör mig mm. en värld där, där man pratar om Eh, vapensystem och annat som stater kontrollerar. Men hur kan vi utifrån det så att säga, mm. skapa en värld mm. där, vi inte, där man kan ha konflikter men man löser dem inte mm. på det sättet som Ryssland mm. agerar nu, utan mm. man löser det med fredliga medel. Mm. Och för er som följer här så brukar man ju kalla den transatlantiska länken, har ni säkert hört. Det är ju samarbetet mellan liksom USA och Europa, där Atlantic Council är en väldigt viktig aktör för att binda samman det på olika sätt med samarbeten. Jag frågar bara, den transatlantiska länken här och samarbetet har det blivit starkare eller svagare de senaste åren? Ja, det har ju varit upp och ner väldigt mm. mycket beroende på vem som har varit president mm. i USA. Mm. Så att, um, Under de här uh, dryga fem åren som jag har haft Atlantic mm. Council-kontoret här i Stockholm så var det först Obama skälvande, si yes. sen kom då president Trump och sen uh, nu är Biden. Uh, så då, det har det varit lite upp och ner, kan man väl säga. Men på ett sätt likt, därför att... Uh, det militära engagemanget för Europa har varit ganska starkt under den här tiden i och med att vi såg redan 2014 hur Ryssland agerade i, i Ukraina då med annekteringen av Krim och, och krigföringen i östra Ukraina. Och det liksom fick ju amerikanerna att börja fokusera på vår del av världen mm. eh, redan då. Sen så har det politiskt varit mycket turbulens under Trump-åren och där är en jättestor skillnad nu med Biden-administrationen som mm. har som ansats att Europa och USA måste samarbeta. Mm. Det handlar om demokratin, demokratisystemet mot autokrati, eh, autokrati som de säger, mm. auktoritära system, Kina och Ryssland mm. som vi ser samarbetar allt mer. Och det måste vi stå upp för det som är våra värderingar. Ja, men jag, från min horisont så ser jag ju verkligen hur eh, samarbetet mellan USA och Europa, har, eller EU, har, har stärkts. Inte minst nu under kriget i Ukraina, vilket är väldigt positivt, tycker jag. Nu är det ett antal veckor sedan som Putin eh, blodigt invaderade Ukraina. Eh, och liksom, man får väl säga, kriget började ju inte då, för det började ju faktiskt redan 2014. Men det eskalerade ju något oerhört eh, i slutet av februari. Så Vad var din, du ihåg det, vad var din första känsla var där, när, när kriget var ett faktum? Mm. Jag minns det jätteväl. Det var torsdagen den 24 februari. Mm. Och Det var ju nästan spöklikt tajmat, för jag var i Tyskland då för, och jag mm. föreläste om små staters respons till stora externa hot, typ mm. Ryssland. Mm. Så jag stod liksom och pratade om det i lite mer teoretiska termer inför en, en grupp, när, när liksom detta precis hade uppdagats. Mm. Um, men det var så att jag redan... 30, 30 januari så pratade jag på Gomorron och sa att jag trodde att en invasion var sannolik. Så jag, jag blev inte förvånad. Det, mm. blev liksom nyhet, det rullade hela dagen på Ekot där mm. säkerhetsexperten be, mm. liksom, tror att det är en invasion i sannolik. Och jag tänkte att kanske jag liksom, Det låter ju väldigt sådär, mullrande när man säger det. Men, men det som fick mig att tyvärr tro det vilket gjorde att jag inte var överraskad när det väl mm. skedde, det var ju att vi såg... Det finns två aspekter man tittar på. Det ena mm. är vilken kapacitet har den här eh, aktören, det här landet, mm. att genomföra? en invasion eller ett krig. Mm. Och Vi såg då att då hade Putin upprustat så mycket nära gränserna till Ukraina. Mm. Och han hade tillfört blod och annat som han behövde för att kunna eh, hantera soldater. Ja. Mm. Så att allt det fanns på plats. Och det andra är, har de en avsikt att göra det? Och Han hade då sagt vid tillfällen att han ansåg inte att Ukraina hade rätt till sin suveränitet. Han ville införliva eh, Ukraina i en, mm. i en union med Ryssland och, och Belarus. Så båda bitarna var på plats, och det gjorde, det gjorde ju tyvärr att... Eh, man kan ju önska att det inte händer, mm. men det var ju en hög sannolikhet. att mm. Det skulle hända. Ja, det var ju ett antal av er som arbetar med frågorna dagligen mm. som hade lyft det här att eh, vi kan inte säga att vi inte visste. Nej. Eh, och det fanns ju underrättelseinformation också som, som pekade åt det hållet. Eh, sen blir man ju oerhört... Man blir chockad och häpen över att något sånt despotiskt ändå kan hända i vårt absoluta närområde, för jag tänker att... Eh, Putins eller den ryska regimens invadering av Ukraina, det är ju liksom en brott, folkrättsbrott, det av Ukrainas självständighet, det är, men det är ju också ett brott mot den europeiska säkerhetsordningen. Och det är ju där EU och Sverige också kommer in. Jag tänker att det här påverkar Sverige oerhört mycket också. Hur går dina tankar kring den påverkan på Sverige och svenskt territorium? Mm. Jo, men det ligger, ju, det ligger ju nära oss geografiskt, det påverkar mm. oss ju väldigt mycket och vi, vi har, det är ju den ansatsen med, i vår moderna mm. värld att Det finns inte gränser på det sättet, mm. utan det som är hyfsat nära oss påverkar oss också. Vi kan inte värja oss och hitta en liten plats där vi kan dra oss undan och liksom betrakta allting från ett annat håll. Och jag tror min upplevelse i Sverige har varit att ja, men detta har verkligen folk insett. Mm. Man tar inte säkerheten för givet längre, mm. vare sig bland politiker eller eh, folk eh, runt om i Sverige. Och vi har ju sett det på, på olika sätt. Mm. Eh, vi har sett hur folkopinionen mot Nato mm. har liksom stigit. Man har sett hur en granne kan göra, aggressiv stor granne kan göra mot ett, ett litet närliggande land och det känns liksom väldigt osäkert eh, om vi skulle klara det. Mm. Eh, och vi har sett omsvängningen hos regeringen vad gäller äntligen då med försvarsutgifterna, eh, mm. eh, ökningen upp till 2 mm. eh, i alla fall så snart som möjligt som det mm. heter. Eh, redan nu ökningar av försvarsutgifterna, också det här att försvaret stiger upp som en valfråga. Mm. Mm. Eh, det har ju vi som har jobbat med folkbildning och engagemang kring försvaret i många år har ju ofta känt det att det inte varit så hett kanske Nej. som vi hade önskat att det hade varit. Men nu känns det verkligen som att det är en helt annan osäkerhet som vi måste hantera. Och en, jag tror det finns en igenkänningsfaktor i det här kriget i Ukraina. Det är ganska, det är nära oss och de är väldigt mycket som vi och då kommer också väldigt nära oss. Ja, det har ju skett väldigt stora omsvängningar, inte bara i Sverige utan också i andra länder, Tyskland till exempel, men tittar man på Sverige så är det ju helt en enorm förändring och mm. eh, en ganska stor uppslutning nu från höger till vänster då med 2 eh, av BNP till försvaret. Eh, och eh, även nu en diskussion kring eh, att vi rör oss mot ett NATO-medlemskap. Det var ju ingen som kunde tro detta för ett halvår sedan, att vi skulle få se en sån rörelse. Då ser vi ju hur närområdet kan påverka oss. Eh, Diskussionen när du åker runt i övriga länder, hur ser man på Sveriges eh, liksom, säkerhetspolitik och förhållande kring eh, alliansfritt och neutralitet? Skulle mm. du säga? Det har ju varit ett enormt intresse och det är. Jag sitter mm. timvis i, <laughs> varje vecka med internationell mm. media som ringer och vill ha dels intervjuer och väldigt mycket background alla ställer frågor. Jag ska säga så här att jag har rest runt mycket i Europa senare i åren på mycket säkerhetspolitiska konferenser. Jag har alltid fått frågan eh, antingen varför är Sverige inte med i NATO mm. eller när går ni med i NATO då? Mm. Haha. Mm. Lite så där inget som liksom, trycker på, men mm. informellt liksom lite märkligt att ni inte är med ändå. Mm. Eh, men nu är det ju en helt annan... Liksom. för Nu är det ju med folkopinion på gång processen vi ser i Finland mm. och så vidare. Och jag, tycker att det, jag vill verkligen förmedla det, att det, är ett enormt intresse. Allt från Holland till Asien. Till liksom all, hela världen har ögonen nu på Sverige och Finland och det här mm. valen vi, vi kommer att göra. Du har ju följt detta under många år. Vad skulle du säga är Sveriges relation till Nato? Hur har den utvecklats under de senaste åren? Ja, det är lite roligt för mig att svara på den frågan. För att jag, jag jobbade som departementssekreterare i Försvarsdepartementet. började där 1995. Och då var mitt ansvarsområde Sveriges relation med Nato. Vi hade precis gått med i något som heter Partnerskap för fred som var liksom vår väg in mot NATO-samarbete. Och Som det var då, så var ju Sverige och svenskt försvar väldigt svenskinriktat. Mm. Vi mm. hade inte så goda möjligheter att samverka med andra länder. Mm. Vi hade egna system, vi hade egna sätt att göra saker och ting. Så de här övningarna som partnerskapet erbjöd var jätteviktiga. Men jag fick ju knata iväg till statsrådsberedningen. Och det är ju där statsministern sitter. Där då statsministern i regeringen. sitter ...och <laughs> argumentera för att jo men jag tycker att svenska stridsflyg bör kunna delta i övningar med andra länder. För det ville inte ur det var alldeles för provokativt. Det fanns liksom ett neutralitetstänkande kvar, fast den muren hade fallit, som låg liksom kvar. och Man tyckte att nej, oj, så, vad ska vi med stridsflygen till i övningarna? Det räcker väl med lite båtar, stridsfartyg och annat. Det kan puttra runt, men inte stridsflygen. Men vi, jag och mina kollegor vi, vi stod på oss. Vi sa ah. att om vi ska internationalisera försvaret så måste det uppfatta alla vapengrenar. Det kan inte mm. vara så att vi bara tar vissa. Uh, ja, okej okay, då. Och sen 15 år senare deltog vi i Libyen i nato NATO-led insats med just stridsflyg. Så det här har ju varit en resa. Och min poäng är att liksom vi har kommit en väldigt lång väg i att, att vara nära mm. Nato, som mm. Sverige och Finland är nu närmast partners. Mm. Och sen 2019 skrev jag en, en vetenskaplig artikel om detta där jag liksom belägger, tycker jag att, jag, att vi är informella allierade vad det gäller Östersjöregionen, därför att vi har övat så pass mycket planerat att kunna eh, liksom koppla ihop oss med NATO om det behövs. Mm. Och ansatsen och, eh, är nog att om det skulle hända något här så skulle vi eh, vara på liksom, NATOs sida även om vi inte är allierade. Men vi är ju också sårbara i det att vi har inte säkerhetsgarantierna mm. som man har som allierad och eh, vi är inte med i den operativa planeringen för NATO heller. Eh, så det finns ju skillnader ja. även om vi är nära och vi är närmre än vad Ukraina var när kriget bröt ut mot Ukraina. Så det finns vissa skillnader. Vad skulle du säga skulle vara fördelarna för svensk säkerhet och trygghet att vara just fullvärdiga medlemmar i Nato? Jag tror att det blir just det här att det är Uh, det finns en automatik när du är medlem. Det finns ju vissa saker. Du är med i beslutsfattandet mm. i Nato, det är vi ju inte idag. Mm. Uh, man kan bjudas in, som vi har gjort, mm. nu i, i tidigt skede och vi får då in information och så vidare. Uh, men det bygger ju lite på omständigheterna och det bygger på att vi får den här inbjudan och mm. inte behöver stå vid kaffeautomaterna. Det blir paus i mm. mötet och liksom försöka fiska ut vad, som, vad de andra har pratat om. Uh, så det finns en automatik som är viktig. Uh, Sen brukar jag säga också, det är den kollektiva försvarsplaneringen och allt det där, men jag tror också det är en viktig sak som handlar om solidariteten, mm. eh, som vi inte pratar om lika mycket. Mm. Eh, därför att det finns inom Precis som vi är vana vid från EU, och så vidare mm. så finns det samma mm. känsla inom mm. Nato. att Vi som grupp, som allierade, vi hjälper varandra och vi stöttar varandra. Och Det gör man ju även nu i fredstid. Där man trupp lite mellan länderna. De som kan avvara, lägger saker närmare Rysslands gräns, så stöttar de andra mm. länderna. kanske de kan avvara någonting som kan skickas till Ukraina. Du har liksom en... Det går runt på det sättet. Och inom, när vi såg pandemin också, mm. till exempel, eh, hjälpte ju NATO länderna varandra genom mm. en gemensam pool där transportflyg, och material och utrustning, och läkare och annat transporterades mellan länderna. så att man det handlar inte bara om ibland som man känner att vem kan hjälpa oss om det, att det blir krig? Det är ju bra. Men också vem kan vi hjälpa i krig? Det är också en fråga. Men så är det väldigt mycket annat som det handlar om. Som, som Säkerheten är bredare än så. Ja, för det är ju två begrepp tycker jag som inte hör så mycket. Dels är det solidaritet med andra, så mm. Men också tryggheten i att ja, men både hjälpa andra och hjälpa, få hjälp, så alltså, Ser du de här begreppen, solidaritet och trygghet? Är det Ja, det är kanske en ledande fråga, men är det två sidor av samma mynt i ett NATO-medlemskap eller är det två separata delar? Nej, det är ju väldigt mycket två sidor av, av samma mynt. Det hänger ju ihop. Uh, ovillkorligen tycker jag. Dels beror det på hur säkerhet fungerar. Mm. Nu för tiden Det mm. finns liksom inte gränser, vi kan inte stänga inne säkerheten. Och Olika områden hänger också ihop. Klimathot hänger ihop med terrorism, mm. som hänger ihop med militära. Mm. Delar som hänger ihop med cyberattacker. Så att vi måste ha helheten mm. på det sättet. Och det gör ju att vi, man kan inte avskärma sig på det sättet. Vi har ekonomiska beroenden, och flöden och sårbarheter också, mm. som gör att det är jätteviktigt. Eh, och vi såg också... Jag tycker pandemin där är också ett bra exempel. I början av pandemin tror jag vi alla hur länderna vände sig inåt. Och man liksom, nu måste nu gäller det oss, protektionismen. Typ. Vi byggde gränser, vi stoppade transportflöden. Mm. Och Vi hanterade det jättedåligt i början och vi lyckades inte stoppa smittan. Sen när vi började lyfta blicken, samarbeta och se om okay, vi kan hjälpa varandra. och okay, Vi har det lite bättre nu, så då kan vi skicka läkare till ett annat land. Eller vi kan ta emot er utrustning. Eller vi har för många munskydd. De kan vi skicka till er. Då började vi, för smittan sprider sig ju över gränserna. Då börjar vi hantera det bättre tillsammans. Och ungefär så fungerar egentligen alla typer av säkerhetshot skulle jag vilja mm. säga i dagens samhälle. Ja, det är ju viktigt att bredda det. som du gör nu När man pratar om försvar och också säkerhet så handlar det ju om många olika hot. Det är ju militära hot, det är cyber, det är klimat, det är pandemier där det krävs samarbete. just. Och jag tänker Det andra benet i det du jobbar om handlar ju om öppenhet och demokrati och liknande. Alltså, ett öppet samhälle är också ett sårbart samhälle samtidigt som det är det öppna samhället som vi strävar mot. Alltså, hur går dina tankar där? Mm. Ja, det öppna, öppna samhället för mig är ju liksom grunden. I, på mm. något sätt vad jag eh, Målbilden hela tiden i mm. det jag, jag arbetar med. Ett demokratiskt mm. samhälle, ett marknadsliberalt samhälle ett, eh, mänsklig, som har respekt för mänskliga mm. rättigheter och inte minst rättsstatens principer också. Mm. Uh, och där man för samtal, tycker jag, med respekt och ömsesidig förståelse. Det är också del av ett öppet, öppet samhälle. Mm. Det måste också fungera. Mm. Uh, och I det så, så är ju medborgaren central, skulle mm. jag vilja säga. Mm. Uh, och det, det är också viktigt för försvaret. Och Det är del av det som vi i Sverige kallar vårt totalförsvarskoncept, mm. som ju egentligen är... Uh, en väldigt fin sak, tycker jag. Grundad hos var och en av oss. Ja. En upplyst medborgare, en informerad medborgare, också en som kan hjälpa andra och mm. som kan bidra till att vi just, vårt samhälle inte kollapsar och mm. att det som vi alla värdesätter här mm. och många tar för givet också är det vi kan bevara. Mm. Eh, och jag ser nu det här totalförsvarskonceptet som vi har i Sverige, som vi ju återupplivar lite grann mm. och utvecklar. Jättestort intresse i allt från Tyskland till mm. Taiwan. De frågar hur gör ni det? hur har man det? Så det, det är liksom inget som är omodernt på något sätt. Är det just själva folkförankringen, då, eller att man lyfter in både det civila och militära? Ja, det är både och, skulle jag vilja säga. Men jag tror att kärnan är en, en känsla av att... I Tyskland till exempel, hur når vi våra medborgare? Många av dem har, man har haft det så bra och ekonomiskt, och försvar har inte varit någonting man har tänkt på. Man behöver känna att vi, alla, alla måste engagera sig i det här. Eh, och sen också att eh, hotbilden som du är inne på kommer ju mycket från... Ja, men den kan komma från att jag rör mig ute på sociala medier, för det är desinformation där som gör att jag påverkas som medborgare, vilket i sin tur typ påverkar försvarsviljan. Eller jag utsätts för en cyberattack via mitt kontokort på ICA och dras in i någonting. Eller liksom energin stryps för att systemen går ner. Så att det hänger ju ihop. och då I varje sån situation så är ju medborgaren central för att hantera detta. Och kunna stå emot, vara uthållig, förstå vad som händer och liksom kunna bidra på sitt sätt. Mm. Men jag tänker, Just den här delen den är ju så viktig för att få ett starkt försvar. Men det bygger ju också på att var och en tar till sig och mm. läser sig förstå grunderna. Man är ju väldigt sårbar på sociala medier, eh, inte minst vad gäller desinformation men också då, som du tog upp, rena hackerattacker och, och liknande. Mm. Alltså, vad, det handlar ju om att stärka motståndskraften. Mm. Jag vet att du har en, en bok med det här, men hur skulle man kunna öka folkbildningen mm. eh, i de här delarna? Hur kan man få folk att förstå hur viktigt det är att verkligen tänka Eh, tänka säkerhet. Mm. Ja, jag — Jag tog med ett exempel, för eh, vårt grannland Finland har ju också jobbat mycket med detta. Ett litet land som Ukraina faktiskt inspireras av nu i sin, mm. sin folkföring. Och jag hade blev inbjuden att medverka i en skolbok för eh, 17-åriga engelskstuderande. Jag tyckte mm. det var ett roligt exempel, där, för de sa så här, ja, men ”kan vi få intervjua dig lite grann om säkerhet och vad du gör på Atlantic Council?” och, så där. och Det tyckte jag var roligt, för det är inte så många som känner till det kanske. Men sen ville de också ha en text om eh, vad, men vad är det att vara partnerland till Nato? Då? Vad betyder det? Har du någonting vi kan dela med oss av? Då fick de en, en bloggpost som jag hade skrivit om det. Hur nära Sverige och Finland är till Nato. Och så tog de med det och de tog med alla typer av eh, vokabulär som man behöver. Vad är en allierad? Vad är ett avtal? Vad är avskräckning? Vad är säkerhet? Vad är försvar? Så att det för liksom, att öka bland kunskapen unga. bland unga eh, kring detta. Eh, och att inte väja för frågorna. Tycker jag, liksom, mm. och tänka att det där de är de inte intresserade av. Eller, utan man får, man får in det på, på ett bra sätt. Och här finns lite grann, och tog mig som kvinna. då tyckte mm. det var roligt. Du är kvinna i ett försvarsmansdominerat mm. område, säg något om det. Mm. Eh, hur hanterar du kritik? De försökte liksom väva ihop det med frågorna också, så att det skulle vara roligt att läsa. Och här finns också om EU och FN och andra. andra Men jag tycker just det här att, jag tänkte på det när jag fick den i min hand, det blev så tydligt, så tänkte jag, tänk om Natur och kultur kunde ringa och ja. fråga om de kunde få någonting till skolboken. Att man får in det redan som unga, att det är en naturlig del att prata om försvar och säkerhet. — För det är ju någonting som vi politiker brottas med. Hur når man ut? Alltså inte partipolitiskt, utan verkligen det grundläggande i att stärka vår motståndskraft. Man gjorde ju den här broschyren från MSB, för något år sedan, och vad man ska tänka på vad man ska ha hemma. och liknande. Men det här går ju djupare och, och i lägre åldrar. Mm. För att öka intresset. Ja, precis. Allmänna försvarsutredningen jobbar vi mycket med folkbildning, mm. folkförankring. Vi har funnits över 130 år och vi finns i länsavdelningar över hela mm. landet och ordnar ju seminarier och så där. Men och Det är bra om vi för, man försöker få ringa på vattnet, men man behöver ju nå ut bredare tror jag. — på olika sätt. Och, har ni ju nått ett ökat intresse nu under den senaste tiden? — Ja, det har vi gjort mycket. Och man märker speciellt tycker jag, på sociala medier, när mm. man finns där, det finns, ett helt an... det finns folk som engagerar sig i debatten och ställer frågor, och har mm. synpunkter och åsikter på ett väldigt bra sätt. Mm. Eh, som ni kanske inte hittade till, till de kanalerna tidigare. Mm. Så det finns ju många argument som lyfts när man pratar om NATO samarbete med andra och för er som följer detta så vet ni att vi har många bilaterala samarbeten med Storbritannien och USA och Finland inte minst. Men NATO-medlemskapet ger ju då någonting annat som vi har pratat om här. Men det förekommer ju ett antal argument i debatten som att ja, då kommer vi bli utskickade i Erdogans eh, krig eller liknande. Eller det finns ingen säkerhetsgaranti egentligen, så vi kanske står där ändå helt tomma. Eh, hur bemöter du sådana argument? Ja, nej, Jag försöker förklara vad Nato är och hur det, mm. hur det fungerar utifrån vad jag möter. Jag jobbar mycket med, med Nato, jobbar in mot högkvarteret där mm. jag forskar och analyserar och mm. deltar i deras diskussioner. Och, ehm, min bild är att de argumenten tycker inte jag väger så tungt egentligen. Mm. Säkerhetsgarantin är ju helt central för, för NATO. Det tror jag är en stor skillnad mellan att vara informellt allierad, som jag anser kanske att Sverige och Finland är, då mm. eh, eller att vara formellt allierad. Det är, att det finns, är du med så finns det egentligen ingen möjlighet för NATO att säga att nej men, ”Oj, nej, men du är allierad på fel sätt. Mm. Liksom, du är för nära gränsen till Ryssland. Det blir ju farligt för oss och mm. då kommer vi inte.” Man är med. Det finns mm. inte andra och första klassens liksom, allierade. Nej. Är man informellt allierad då kan man ju kanske väljas bort i ett visst skede därför att Nato och länderna tittar ju också på i, i att hjälpa Sverige och Finland. Skulle det möjligtvis eskalera krigsrisken mm. för någon annan? Mm. Du måste ju väga ihop helheten precis. hela tiden. Um, så det, det till, till exempel sådana tankegångar pratar vi kanske inte så ofta om. För därför är vi inte riktigt är med. Mm. Ja, det är sannligen en väldigt spännande vår, tycker jag, där det sker snabba förändringar i politiken, men som också påverkar Sverige, både försvarsmässigt och säkerhetspolitiskt. Mm. Uh, jag tänker... I det här så är du ju en viktig ledare och opinionsbildare. Vad tycker du är det mest utmanande eh, i din roll här nu under våren? Ja, det har ju varit... Eh, intresset har ju väckts upp, så det, det är ju mm. roligt. Och samtidigt är det ju eh, många kunskapsluckor ibland som måste fyllas in. så Man måste veta liksom vad var man börja prata om och, och vad ska vi göra och sen är det väl Um, mycket som behöver göras, och prioritetsordningarna är också viktiga. Tycker jag. Mm. Och sen är det ju vad gäller Nato-frågorna, uh, finns det ju vissa grupper som måste diskutera dem. Uh, som kanske... Ja, Det får, får man låta ha sin gång, så att säga. Mm. Också, så att Det gäller liksom att, det finns en rytm i allting som görs. Mm. Som man också Känner måste du att det är svårt att röra sig i de här miljöerna, i de här frågorna, med tanke på eh, desinformation eller yttre påverkan i din roll? Eller märker du av någonting när du är ute och pratar om försvarssäkerhet och Nato, till exempel? Jag, jag, är inte, jag pratar inte så mycket om... Liksom, jag är inte ute och, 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 och pratar kring att vi bör gå med i Nato, så jag Nej. märker inte det speciellt Nej. mycket. Uh, jag du pratar i, mer faktabaserat? Jag pratar mer faktabaserat hur det är och kan redovisa liksom, mm. vad vi gör och så vidare. Så att jag, jag är inte så mycket med, eller jag är inte med alls i det, skulle jag egentligen säga. Men uh, det som har märkts i till exempel Ryssland och andra aktörer märks ju uh, naturligtvis genom åren, mm. har de gjort på olika sätt, uh, försökt bjuda med sig och till AFF-engagemang till exempel, mm. och, eller få tala utifrån mm. sitt. Och då gäller Det ju att, det kan de ju göra, men då måste man ju också vara väldigt... Eh, eller det kunde man göra, nu tycker jag inte jag man kan göra det längre, eh, i och med deras krig, men eh, då får man ju också vara beredd på att det kommer rena lögner, mm. eh, och som man måste kunna bemöta, mm. med Precis. sanningsargument, annars mm. kan man ju inte ha den typen av dialog. Jag tänker det sker ju väldigt snabba förändringar hela tiden. Eh, nyhetscyklerna blir liksom kortare och kortare. Eh, det känner jag i, i min roll att en, en dag kan börja en morgon och sluta på ett helt, ett helt annat läge så att säga. Eh, och det känner man ju också, utmaningen att hela tiden hålla fokus på mm. det som är viktigt. Hur håller du fokus? Mm. Det är en jättebra fråga och det behövs verkligen. Jag, eh, jag försöker gå tillbaka till mig själv, tror jag. det, mm. det jag kan och det jag är bäst på. Mm. Eh, där försöker jag hålla mitt fokus. Mm. och eh, Också vad kan jag påverka och inte i vissa skenlägen så kan jag ju påverka, med, jag har en offentlig röst. Så jag kan inspirera mm. eller jag kan påverka eller lägga till viss, viss, nån någon fakta. Mm. Eller, eh, och fokusera på det eh, och sen tänka att det är teamwork av andra experter som kan andra frågor mm. eller så kanske kan ta Tar det på annat. Ibland måste jag jobba helt på engelska och kan inte jobba så mycket på svenska. Ibland är jag liksom upptagen på svenska och kan inte sköta så mycket på engelska. Så det där är också olika världar som man måste se till att folk täcker upp. Mm. Vi går in på den avslutande frågan. Nu, nu har du rört i väldigt nära politiken under många år, mm. så du vet ju egentligen vad det innebär att vara politiker. Du påverkade redan på 90-talet, sa du här innan, i, i, hur Sverige skulle vara i Partnerskap för fred. Alltså det är ju vårt samarbete med, med Nato idag. Men om du skulle ta klivet över och kanske vara då opartipolitisk försvarsminister eller statsminister, alltså med funktionen att förändra något skarpt, vad skulle det vara ut utifrån ditt perspektiv vad gäller försvar och säkerhetspolitik? Behövs. Ja, om jag, säger, om jag skulle bli försvarsminister som, inom, inom det här året så skulle jag satsa på en förstärkning av försvaret. Det är det jag har känt allra mest behövs eh, snabbast. Och det är ju hela totalförsvaret naturligtvis. Mm. Eh, jag skulle nog lägga... Jag skulle göra, inspireras av Tyskland som gjort en försvarsfond mm. för särskilda materialanskaffningar för att kunna tidigare lägga det. Jag tycker mycket av det som vi behöver ha på plats ligger för sent. Det mm. eh, kan vara korvetter, ubåtar, långräckviddiga vapen på våra stridsflyg. till mm. exempel. Och lägga det separat och sen låta den här ökningen av försvaret till 2 mm. eh, stiga vid sidan om det och mm. förhoppningsvis snabbare än den takten som sätts nu. Jag eh, köper inte riktigt det här argumentet att ja, men det går inte, det är för snabbt och vi behöver tiden på oss. Eh, Titta på Ukraina, säger jag bara då. Det var väldigt många argument redan förra året, vad Ukraina inte kunde ta emot för system, vad Ukraina inte kunde ha, vad är de inte kan sköta. Och vi ser ju nu hur de kämpar med allt de får och mycket går som man tror inte går. Jag tror mm. det handlar om hur man tänker på saker och ting okay. eller inte. Men med den omvärldsutveckling vi har, många osäkerhetsfaktorer under åren som kommer framåt, så anser jag att vi bör ha ett mer krigsdugligt och ett uthålligare försvar snabbare. Mm. Då har jag en sista fråga faktiskt på det. Mm. Men Om man tittar utifrån ett fem-sjuårsperspektiv, går vi mot en mer orolig närområde och, och omvärld eller mer stabiliserat? Vad tror du? Jag tror att vi går mot... Ett kanske... Vi kan, jag tror att vi kan lyckas stabilisera det med rätt åtgärder. Men jag tror inte att det kommer vara den här världen vi hade med, med gränser och samarbete, öppna gränser och samarbete och stöd till civilsamhälle och, och så vidare. Därför jag tror inte att Ryssland kommer att, att, jag tror att Ryssland kommer dominera men på ett negativt sätt och vi måste hantera det. Jag tror att Det handlar väldigt mycket om att konsolidera våra egna samhällen. Se till att de är starka, att vi bevarar demokrati och att vi jobbar med andra demokratier för att stärka det och sen försöka finnas på plats när, när händelseutvecklingarna i till exempel Ryssland eller Kina kanske går åt ett annat håll. Mm. Men kommande årtionde så tror jag att vi måste förbereda oss på att och att ha och det påverkar egentligen allt. Mm. Vi har kommit in på det så mycket, men handelsvägar, eh, säkerhet för handelsflöden, eh, Eh, leveranser och all, allt sånt där. Jag tror att vi måste tänka... och Du har varit inne på desinformation, cyber och så vidare. Vi, måste, vi kommer behöva se på ett annat sätt, mm. tyvärr, världen. och Jag tror att den kommer bli mer uppdelad eh, kommande åren. Och ännu mer komplex. För att, eh, det handlar, jag tycker de här delarna du ringar in nu på slutet, alltså stärka demokrati, demokratiska samarbeten, stärka motståndskraften här hemma och i andra länder. Ja. och eh, Öppenheten och handel är ju grundläggande för att bygga fred på lång sikt också. Ja. Det får nog runda av vårt samtal. Jag vill verkligen tacka för dina perspektiv och medskick eh, för att det är ju väldigt angelägna frågor som tror jag väldigt många har svårt att sätta sig in i detalj, men som är väldigt Liksom berörd av det som händer just nu och vill vara med och bygga både Sverige och övriga världen mycket starkare och mer motståndskraftig. Så tusen tack för din tid och tack alla ni som har lyssnat. Eh, har ni tips och idéer på andra teman på nya personer för det här programmet så skriv här nedanför så kommer jag ta en titt på detta. Och med det vill jag tacka för att ni har lyssnat och önskar er en trevlig dag. Hej då!